Så ja. Gå till fiskar nu då, knäppa. Mm. Börja ner. Mamma, jag vet att du inte gör det. En gång till. Jag vet att du inte gör det. Ja. Gå den stora. Ja. Det är Knut, titta på dem. Ska du gå upp där då? Nej. Nej, det kan du inte. Oj, vad dykt nu. Var under vattnet och titta. Ser ni allt här? Den undervattenskameran. Jutan. Mamma. Ja. Vet du? Nej. Den andra. Den är så här. Den blir rädd för mig. Ja, eller kan han gå upp där? Hon har inga medel i den bara.